Hej! I den här filmen ska jag visa hur du gör för att bli en aktiv användare på Wikipedia och hur du kan bidra som oinloggad och som inloggad. När du läser Wikipedia så kan du ibland hitta felaktigheter som du vill åtgärda. Jag skulle vilja ta bort ett kommatecken som finns i den här texten. Och det är en väldigt liten redigering och jag är inte inloggad så det kan jag enkelt göra. Klickar på redigera. Och sen sparar jag min redigering. Nu är min redigering sparad. Och det kan jag också se i historiken där alla ändringar sparas. Här är min IP-adress och här är datumet för när jag gjorde förändringen. Om jag vill skapa ett konto, då gör jag det här uppe till höger på vilken sida som helst på Wikipedia. Vi ska se hur det ser ut när man har ett konto. Nu har jag loggat in på mitt konto och då ser ni att jag får tillgång till några olika verktyg. Här är min användarsida. Där kan jag presentera mig själv för alla andra på Wikipedia. Jag har också möjlighet att diskutera med andra användare. Jag har också en sandlåda. Det är en plats där jag kan testa hela Wikipedias redigeringsteknik innan jag redigerar i artiklarna. Jag har också en bevakningslista. På min bevakningslista kan jag se när ändringar görs i artiklar som jag är intresserad av. Då syns de i listan så här. För att lägga till en artikel i bevakningslistan så klickar jag för stjärnan här så att den blir blå. För att sammanfatta. Som oinloggad kan du göra väldigt mycket på Wikipedia och vem som helst kan rätta till fel. När du har ett användarkonto så är det enklare att diskutera med andra användare om man har tillgång till några fler verktyg.